Vad gör man inte? När GoPro-kameran inte tar ljudet. Den här veckan har jag varit lite si och sådär med GoPro faktiskt. Jag gillar verkligen den. Den är superbra. Bra bild och liksom lätt använd och allting. Men onsdag så skulle jag filma att jag får en Stockholm MTB-serie. Det är ganska mycket pollen, så att jag cyklade dit och insåg att det här kommer inte funka. Så att det har varit en sån här pollenvecka. Ganska tung helt enkelt. Trött och sliten har jag känt mig och ja, men sådär va. Så att jag kom dit och så insåg att rasp i halsen. Jag insåg att jag filmar istället. Ja, då startade inte GoPro-kameran. Så att, ja jag vet inte. Jag hade laddat den eller hade stoppat in fel batteri eller någonting. Skitsamma. Nu när jag åkte ner på Billingen så tänkte jag att jag tar med kameran för att jag kanske kan filma lite grann och ja, göra en liten film. Och först så tänkte jag, jag skiter i det. Men sen så blev det bra. Jag snackade lite grann med Henrik Öje förresten. En riktigt trevlig bloggare, och gå in på hans blogg om ni inte har läst den och titta. Han skriver allt om sin träning. Jag förstår inte hur han orkar liksom. Först så tränar han, swiftracar, kör Billingen och sen så skriver han på sin blogg varje dag. Typ. Han är helt galen. Han är helt otrolig. Det är riktigt kul. Men i alla fall. Så att jag kör igång. Så filmade jag lite grann och sådär. Och tog med mig kameran faktiskt ut på banan. Och när jag liksom hade kramkänning när det var 20 km kvar. Så tänkte jag, jag tar upp kameran så filmar jag lite och snackar lite och sådär. Och sen när vi har gått i mål så... Ja, så kommer lite folk och man pratar med folk. Jag träffade Linus till exempel. Jätteroligt. Han var ju med och körde med klubben. Jag hade ju honom som, eller jag var ju hans tränare då när han var som typ från 10 år. Sen blev han ju landsvägsproffs och lite sådär. Och nu har han börjat träna igen och nu kör han lite, lite mountainbike och lite cykelcross och sådär. Han bor i Skåne. Ja, men det var jättekul att träffa honom. Jag träffade Lindgren och Emil Lindgren och sen lite andra. Esa träffade jag, Soen Perre tror han heter. Många trevliga människor. Fredrik som är med och arrangerar till exempel Tullinge Lida Loop. Ja, mycket så här och mycket snack runt omkring. Och jag blir lite irriterad då när man kommer hem och ska sätta sig och redigera och inser att jaha, här fanns det ju inget ljud. Ja, så är det. Så det är en sån vecka det här helt enkelt. Kolla grejerna och kramp på långloppet. Hade nog kunnat hållit ungefär samma tid som jag körde för 3 år sedan. Så att det var vi ändå ganska positivt. Man blir inte yngre. Så nu är det i alla fall lite Sörmlandsserien som vi ska köra. Kanske att det blir något besök på Svekup också. Det IKHP där nere i Jönköping kör ju en ganska rolig grej. Kanske om det finns tid åker på den. Ja, och sen ska jag försöka köra ganska många långlopp just nu. Och sen ska det bli lite gravel i höst. Och sen så blir det cykelcross. Börja komma igång med motivationen igen faktiskt. Det är skönt. Jo, förresten. Happy MTB, där kan ni gå in och se bilder på er själva. Det finns lite länkar där. Man skriver in sitt startnummer och så kan man laborera runt lite. Ja, men det är ju också en kul grej. Och missa inte Öjers blogg också där han skriver. Ja, det var väl allt för den här veckan. Nu tar vi nya tag. Vi kör så Stockholms MTB-serie om 2 veckor. Då kör vi tempo. Ja, men det kan vara kul att göra något annat. Vi syns, hej! Ja, men lite race report också då från Billingen kanske man ska göra. Alltid första racet, svårt. Känner inte att jag fått den här mängdträningen som jag kanske skulle behöva egentligen. Tränar väl alltid för lite. Jag brukar alltid köra så på Billingen att jag tar lite lugnt i backen och ser lite grann som uppvärmningen. Så att jag försöker hitta mitt tempo. Man kör om en del och man blir omkörd av en del. Men ändå då hittar man ungefär sin grupp och sen kan man ju börja avancera. Så att jag körde, det känns bra faktiskt. Jag kunde ligga bra på puls och allting. Kände att det här kan nog funka bra. Men jag dricker för lite energi. Alltså det är alltid så. Och jag får ju sota för det. Så när det var 20 km kvar. Jag insåg ju ganska tidigt att jag har druckit för lite. Så att jag började liksom mata på. Men för sent såklart. Och dessutom så hade jag tänkt beställa gels från Umara. Och de var ju slut. Så att jag fick köpa något annat från SIS.
De var nog ganska bra. Äpple var det. Jag kan tänka mig. Men det är ju liksom inte gel så som jag vill ha. Den här punchen med lite koffein och allting. Jag hade lite You Intend i min ena flaska. Och den funkade ju bra, insåg jag. Och sådär. Men nej, jag fick ju krampkänning när det var 20 km kvar. Och sen så var det ju bara försöka överleva sista 20 milen. Eller 20 kilometerna. Så att det blev att ta det lugnt. Lugnt. Och sen, ja, jag fixade strupen i alla fall utan att det small till och gick i mål. Så att det var race-reporten. Ett riktigt roligt lopp. Kör det nästa år om du inte har kört det. Vi syns!